välkomna till min kanal! Idag gästar Fredrik. Ja, yes, jag är den bästa bitchen hon har haft på sin kanal. Och idag så ska hon och jag köra en liten sån här gröt-challenge. Där vi har mandlar i vår gröt. Och vi ska gräva upp så många vi kan på bara hela 5 minuter. Och den som vinner, att vi får upp alla först. Nej, alla vet jag kommer vinna. Nej. För att jag är den bästa av oss. No, you're not. Men välkomna i alla fall till julegröten. Julegröt och julegris. Julegröt och julegröt. Klara, färdiga, tja! Men tiden då? Ja, just det. Klara, färdiga, tja! Når du med mig? Nej, fan, jag tappade. Nej! Åh, äckligt det blir i munnen. Nej. Åh, vad roligt! Inte använda händerna! Alltså, fick du typ jämt dem? Du slickar ju med förruntor i din tunga bara. Du är inte fast man vill haka. Jag blir klar! Tror du det kan ha? Kolla min rätt. Mora! Nej! Jag är en känslig människa som kan inte klara av sånt här. Är du känslig? Det här var din idé. Nej, jag har blivit klar. Och Moa, du vann tyvärr. Sorry då! Jag hittar bara en till så jag tror att jag bara förlorar med en tyvärr. Men, där... men du typ slickar dig rent innan lite mer. Alltså jag fick så mycket i munnen så jag skrattar lite bättre. Hon är inte van att få så mycket i munnen. Nej, men som sagt, Moa vann. Och ett stort grattis till henne. Och så önskar jag så här, det var första videon på min 24 dagar av Christmas. Så syns vi imorgon igen så får ni jättebra. Tack och hej och börja. Hejdå!